och Mia, vad har vi hittat på den här gången? Jo, den här gången har vi ju då hittat på... Nej, vad har vi gjort den här gången? Den som ni har under... Ja, tappade jag bort mig. Vi har förberett en digital julmarknad. Eller, på vår hemsida www.vestsverige.com/lysekil Ja. Nu är jag jättefokuserad. Jag har ju glömt bort vad jag ska säga nu. Jag heter Mia. Heter jag det? Ja. Och vad är då det? Vi tar det igen. Ja, jag kan inte koncentrera mig riktigt. Så långt kan jag. Så kan jag säga sen. Och så kan vi se om det blir en paus så kanske jag fortsätter prata. Eller så säger du vill. Eller något. Om jag bara... Ja, nu är jag bara någonstans. Nej, vi startar om. Ja, det här, jag kan inte titta. Shit, på en fritt. Åh, gud, nu. Det var från Norrland. Vad ska vi säga nu då? Jag har fått hjärnsläpp. Jag heter Betta. Yra, vår yra med oss i Lysekil. Och vad innebär det? Det innebär att jag tar bort mig. Vad innebär det? Jo! In och se vad som intresserar den. Och helt enkelt. Ja. Ja, jag tror det. Ja, jag ska försöka koppla på hjärnan. Det är så mycket annat att tänka. Vad är det som tittar på oss? Ja, vad är det vi ska berätta? Att vi ska ska göra en vårmarknad. Det var väl fint. Ja. Eller vandring, paddling, kallbad, guidade turer. Väldigt mycket som man kan... Ja, vi bara kör. Vi stänger inte av nu. Nej. Nej, vad ska vi säga nu då? Nu ska du börja säga det. Helt och hållet från början. Helt och hållet från början. Jag kan klara av att säga hej och välkomna. Jag heter Mia, sen får du säga resten. För det kan inte jag. Hej! Ja, hej, jag heter Mia. Ja, just det. Vi har någonting kul. Har du skrattat klart? Berätta vad gör du upp? Glad påsk! Glad påsk! Vi får skicka med.